Då är vi på dagordningspunkt 53, fortfarande i häftet Arbetsplatsen. Motion 69 som ni finner på sidan 30 och förbundsstyrelsens utlåtande på sidan 30. Jag lämnar ordet fritt. Ingen talare anmäld. Är kongressen redo att gå till beslut? Ja. Svar ja. Det finns bara förbundsstyrelsens utlåtande över motion 69. Kan det också bli kongressens beslut? Ja. Svar ja.